Tjena och välkomna till min första Hunger Games-video. Med oss har vi Anton App. Vi hade tänkt att köra, vi kör på Mindplex. Vi ska försöka vinna den här. 10 sek kvar tills vi börjar. Allting är klart, redo och klart. Jag kör Knight. Anton kör Knight också. Ja, vi rushar mid direkt som vanligt. Det här blir den första, tror jag, Hunger Gamesen. Lagga lite i början. Ja, lite vanligt gött lag. Ja, lite lag. Kom igen, Anton! Rusha! Jag har dratt ut. Vi drar mot... Var är du? Stanna mid! Stanna mid! Var är du? Där! Här! Ta den här snubben. Nej, där är han. Han tror... Han är död. Jag är en ute nu. Jag tar... Ja. Jag fick lite armor av min kompadre, amigo. Anton. Så. Jag har inte så mycket hunger kvar. Det är därför vi går ner och tar den här killen. Han stannar. Vi gör en back creeping. Han gör något. Han är här. Vi tar honom. Jag känner för det. Vi tar honom. Och det är flera här. Han stannar upp lite. Vi går hitåt. Har du någon mat förresten? Vi flyr för våra små ynkliga liv. Det är typ det vi har. Och här har vi fler chest för mig. Kollar du fontänen? Jag tror att alla är lutade. Den kollar du. Så kollar jag den här. Och mat. Jag vet inte riktigt. Varför tror jag bara det kolla? Ett iron sword! Whoop, whoop. Det är bra. Det är nice, Anton. Det är du. Det är typ du. Så, this is my king. Whoops, inte copyright, tack. Det var bra. Ja, det känner jag också är bra. Alltså, det laggar lite, känner jag. Anton, kan du komma och slå mig? Jag är här uppe vid stengrejerna. Stenhuset. Här uppe. Det är snubben, han går för mig. Jag fick den, jag fick honom. Nej. Sådär, okej, behöver du. Du får cookies. Och här i fanns ganska mycket mat. Ja, jag har en mushroom nu. Har du någon bra armor? Jag tror jag försökte jumpa till den här kisten. Så tar vi den istället. Åh, armor! Har du skor här? Ta dem där. Varsågod. Åh, ett iron sword. Jag har wooden här, varsågod. Där, i kästen. Wooden tar ju lika mycket damage som med guld. Oh yeah. Ja. Eller de ger lika mycket damage på dem. Så guld har... Det är bara lägre durability. A fishing rod. We're gonna win with this fishing rod. In my hand, I'm gonna kill the last people with it. Anton, det kommer vara du som är den sista. Oj, frosten. Jaha, vi måste ta den där fistgrejen. Minus 40. Oh, jädrans. Det är springa, här kommer en snubbe. Vi fick honom, nice. Vi tar grejen här borta. Ja. Här, du får en ironhjälm. En järnhjälm heter det. Inte iron. Eller? Okej, bra. Tyst på det nu. Vi skulle till... Var ska vi? Anton, kan du blåsa? Jag är med dubbelt. Tack. Kommer du? Ja. Mycket bättre. Vi börjar närma oss. Oj, smidigt. Springa och hoppa in i väggen. Känner jag bra.
Kom Anton, Anton kom. Vi ska försöka dra till den där fiskgrejen till. Den låg på 400 eller 47, 54. Ja, följ mig. Follow the leader, leader, follow the leader, leader. Vi kan hinna, vi kan hinna, vi kan ta den. Där borta är den, tror jag. Can it be close? Det kommer vara någon där, jag lovar dig nästan. 100%. Inte Twitch. Skulle ta brödet. Blev Twitch istället. Inte ännu, ska jag börja med det. Men, åh, kom igen. Den är på minus. Menas. Det är minus 4. Minus 47. Hoppas inte den är tagen nu då. Minus 47. Det är strax här borta. Det är någon som har tagit den tror jag. Minus 47. Jag tror det är Frost. Den har tagit den. Det kommer bli nära. Här är taget förmodligen. Minus 47. Vad var det för annars då? 54. Det här! Den var lutad. Någon har tagit allt här. Vi ska försöka få deathmatch snart då. Där var du. Tur. Har du boots? Mycket bra. Vi ska försöka hitta någonting mer. Är det name tags? Ja. Eller sådär. Det där är typ här. Anton. Här. De kan du ta. Där borta, snubben! Han vet inte någonting. Han vet inte ett skit. Han har tagit vår sword. Iron. Jag fick en golden axe. Det var han som fick fisten. Åh, jag har bands. Vad har du för... Ja, här. Vi drar till mid nu. Jag har 8 bröd och lite mat. Har du en pilbåge? Bakom dig! Boost! Snyggt, Anton. Där är en bow. Ta bowen. Jag fick sharpness. Wooden sword. Eller cobweben. Fick du upp cobweben? Fasen. Då tar jag upp den. Ja, det är nice. Bra, ta den. Här har du bättre byxor, Shane. Jaha, du hade iron. Ja, kom då. Åh, jag fick diamond axen. Jag tror den ger lika mycket damage som vet du, iron sword. Japp. Men diamond axe ser niceare ut, eller? Laggare. Ja, lag. Det är en ganska stor server, vet du. Så det är därför det laggar förmodligen. Ja, jag drog upp till mid. Ja, där finns ju en chans för mig. Ja, det är nice. Men nej, det fanns inget. Den tar vi. 200. 219. Där, det är den där borta. Du ser den där beaconen. Det är dit vi ska. Om inte Frosten har tagit den. Tar vi den. Nej, det är mitt där. Snälla, parkour skills. Oh. Parkour är inte vår grej, känner jag. Det kommer se asnice ut. Det kommer smälla ner grönt. Vi måste fakta den. Ta honom. Eller skit i honom. Dog du? Jag fick dem! Jag fick dem! Jag kommer få supply droppet också. Iron.
spectator då, mig eller han? Tjejen är bett. Ja, den vill vi ha. Cowboy Ben, kom igen. Ja, men jag dödar ju dem. Bara några sekunder kvar. Vi kan vinna det här nu. Believe. Jag fick den. Ja. Nu ska vi äta lite. Nu vinner vi det här, guys. Poltergeist. Du. Nej. Jag vann! Utan deathmatch! Woohoo! Och vi... Ja, det blev en bra match, känner jag. Så... Ja. Vi tackar för videon. Att vi vann. Så, tja då!